God morgon gänget och välkomna till Bonde TV. Och en ny vlogg. Det är tidigt och Bengt är redan ute och jobbar. Och vi hade tänkt att ropa in honom på en kaffe. Ska vi ropa in? Bengt! Imorgon kaffe! Ja! Kommer! Hallå gänget, det är Bengt här. Jag har inte varit med nu på morgonen när Eivor och Carl-Henrik har vloggat. Så jag tänker att jag säger hej till er nu. Och nu sitter vi här och ska dricka vårt dagliga morgonkaffe. Och ja, det är väl helt enkelt det som händer just nu. Så nu tar vi en slurk. Ja. Och här sitter ju våra lilla Ivar och dricker. Han är ju så gullig. Ja, våra lilla hund. Ja. Så när vi ändå sitter här så tänkte vi berätta att vi har lite tittarfrågor som vi tänkte svara på. Och första under dagen är, hur mår ni? Ja. Jag mår prima, skulle jag säga. Jag lever i min dröm. Och jag har det så bra här. På landet, det är underbart. Vi har också fått fråga om våra största drömmar och det är ju liksom... Det vi upplever nu. Jag lever i min dröm. Med min älskade familj. Och våra lilla hund. Kom, lilla Ivar. Kom, hunden. Du ser ju inte han i knä riktigt, men... Men vi tar väl helt enkelt med tittarfrågor under dagen. Och så ska vi fortsätta dricka våra morgonkaffe. Medan fåglarna kvittrar. Ja. Så, medan jag sitter här och arbetar så tänkte jag svara på en tittarfråga. Och det är, varför bor ni som ni bor? Och både jag, Carl-Henrik och Bengt har levt så här sedan vi var små. Och vi älskar detta livet. Och vi älskar detta. Så jag tänkte gå och visa lite hur vi bor. Och här är min vävmaskin som jag väver kläder på till alla oss tre och hunden. Så, nu ska vi se här Bengt. Där är han ju. Hallå! Det är mitt under dagen. Ja. Jag lägger in ved. Fram till kvällen och så. Eller det börjar bli sent på eftermiddagen nu. Det var nog bra. Det är det varmt i huset här. Perfekt. Ska vi se och gå och se vad Carl-Henrik håller på med här. Henrik! Ja! Vill du svara på en tittarfråga? Ja! Det kan jag göra. Ja, svara då. Vad är det pinsammaste du har gjort? Ja, det hände nu. Jag var satt i toa i flera timmar. Det fanns inget toalettpapper så jag var tvungen att torka mig med handen. Men fy vad äckligt. Ja. Bra. Nu lämnar vi dig. Så går vi. Nu är det dags att sova, va? Ja. Tjena! Nu är det dags för att sova. Ja. Men, ja, vad tänkte vi göra först? Vi tänkte svara på dagens sista tittarfråga. Ja. Och i vloggen den här dagen så har vi haft väldigt mycket tittarfrågor. Men det är just för att ni frågar väldigt mycket om tittarfrågor. Ja, ni gillar oss liksom. Ja. Och vill veta mer om oss. Så det är därför vi svarar på så här många tittarfrågor. Så frågan är, hur går det med kärleken nu? Och det går ju väldigt bra. Ja, vi är så lyckliga. Ja. Och för er som inte vet det då så är vi tre är ett par, fast vi är inget par eftersom vi är tre. Ja, men vi är tillsammans. Trippel. Ja. Ja. Vi ska gifta oss om, vi har börjat planera bröllop nu. Men det går inte riktigt som vi vill just nu, men det kommer bli jättebra det kommer när vi får bli bra. Som vi vill. Och vi är lyckliga med våran hund och... Ska vi ta hit den? Ivar, kom! Kom! Kom Ivar! Kom då! Men Ivar! Åh! Vi har ett problem hörni. Vad är det? Vad är vårt problem? Den listar inte. Han har blivit så jobbig nu för tiden. Kom Ivar! Du har ett nytt problem i livet. Nej, kom! Åh, dumma hundskrälle. Men vi ska... Ja, vi får lära upp den här hunden lite vad vi... Ja. Men vi tackar väl för oss. Och så ses... Ska vi säga godnatt nu? Ja, godnatt. Godnatt. Vi ses i nästa video. Ja. Hejdå! Tack för att titta! Godnatt!